utfärdad den 13 oktober. Vindstyrka i meter per sekund. Tuning 18-24. Södra Östersjön. Ekvanodopp 14-17. Från här till onsdag 15-20. Sydöstra Östersjön. Ekvanodopp 14-17. Från här till onsdag 15-20. Mellersta Östersjön. Från här mot onsdag och dopp 14-18. Tuning 14-17. Vänten. Under onsdagen, nordostidvis 15. Sydvästra Östersjön. Från natt mot onsdag nordost 15. Norra Östersjön. Från natt mot onsdag nordost 15. Rigabukten. Från onsdag eftermiddag nordost 15. Svensk navigationsvarning 2-6. Utfärdad den 12 oktober. Öresund. Malmö. Enfyr, Malmö och nedre Klocknöd. Position 5,5 grader. 37,0 minuter nord. 01,2 grader, 59,7 minuter upp.